face on. Vill detta spelet fungera? Ja, så. Klickade fel knapp. Så. Jag tänkte bara spela in en liten video, ni vet, första videon på, i år. För alla andra har ju varit live, om man säger så. Jag känner att vi har ett litet epic moment, jag hade redan förberett lite. Egentligen hade jag tänkt göra en annan sak, fast det fungerade inte. Jag hade förberett det, jag hade spelat in fast jag gjorde fel och sånt. Titta, ser ni? Ser ni det? Oj, jävlar! Så. Det är en sak jag behöver fixa. App, desset. Så, jag hade fixat det. Så att det skulle vara... Jag gjorde en thumbnail eller vad det heter, sånt. Framsida. Jag vill se hur det fungerar. För jag är sämst på YouTube, typ. Jag kan ingenting om det, typ. Oj. Den här gången tar vi slow, känner jag. Vad tycker du om det? Ett, två... It's coming for me. Vad händer med så här fun stuff? Boom. Inte roligt. Vi kör ner här. Jag tror det finns en väg här. Nej! Fel väg! Garoli. Detta är sån, ni vet, typ Lucky Driver, ni vet. Ta här. Till. Lite till. Framåt! Amanda! Fan. Vi får göra så här. Finns det någon annan väg som jag inte sett? Här, vi tar den. Eller... Jag har inte sett att det är uppe. Det är uppe som man sitter på. Det här ser ju lite ut. F7. Oh yeah. Jag
tror vi får ta en annan bil. Wickles. Vi tar... Ictus Cosserius, tror du? Jag tror det är den. Jag vet inte ens om den kommer fram dit för den är sprängd. Då står den. Nu gasar vi. En drift på det. Shit! Jag trodde detta var sån jättedjup sand, ni vet. Vänta, är det där framme den djupa sanden är? Ja. Vänta. Tittade bara, det var en kompis som skulle komma. Jag ringde han precis och, eller innan, precis för jag började spela in. Och frågade när han nu kom och han var på väg. Så, ja. Shit. Oh no. Oh no. Jag tror det där är rätt så djup sand. Vi tar denna bil. Ja. Okej. Vänta. Jag är tillbaka. Oj, den här bilen fungerar inte. Så. Min kompis är här. Nej, han vill inte vara med. Hur vill han? Jag länkar hans kanal i beskrivningen. Mm. Om det är så man säger. Gör du rätt i? Nu kör vi! Hugo, du har mycket. Det där var nog inte bra för föraren. Du har micken under munnen. Jävlar, vad gör du? Jag frågar. Det där är inte bra. Hur otur kan man ha? Det fanns inte bara vatten i detta området. Han landade där det inte fanns vatten. Men jag känner att videon... Jag kan nog... Vänta, vad är detta för saker? Okej. Hugo, du ser för... Hugo, jag tror du ska ändra din kamera lite uppåt, för du ser på filmen ner på brösten. Men hej då, hoppas ni har en jävligt bra dag. Det var allt.